Det är så här att vi har ju... Invasionen gick ju bra. Amerikansk trupp landsteg. Vi bekämpade alltså pansarfordon och sånt där som skulle göra motanfall, så att de lyckades ta Banda Lenge. Och sen dess så har förstärkningar både flygits in och skeppats in i hamnen i Banda Lenge. Så att armén har tagit över fronten från marinkåren och pushar nu österut mot Bandar Abbas. Och de är nästan framme vid Hawardaya flygplatsen. Så där kommer det vara lite markstrid. Och där skulle vi varit med och kört support, om det inte hade varit för att vi hade fått tips om att general Khaled då, som är diktatorn för landet, och hans två utländska rådgivare befinner sig i ett hus utanför staden Kerman i norra delen av landet. Och ryktet säger att de är där och förbereder för att evakuera landet i en av Lundberg Oils Bizjet flygplan som står på flygplatsen i Kerman. Så därför ska vi slå ut huset där de befinner sig, samt Lundberg Oils flygplan, en Boeing 737, som står på den militära delen av Kerman. Plus att vi ska försöka slå ut så stor del som möjligt av deras flygvapens transportkapacitet. Det kan ju vara så att de tar en IL-76 istället för en 737. Det är inte riktigt lika bekvämt att fly i, men beggars can't be choosers liksom. Så att det är därför som vi försöker stoppa dem med alla möjliga medel. Och i och med att det är luftvärnsskydd där, så kan vi inte gå in med bomber och korthållsvapen, utan vi kör på dessa kryssningsrobotarna idag. Därför att vi har inte tid eller möjlighet att skicka in SEED först. Banzai! Jag har ett detrimentat rumusplan. Okej. Airfix took off from the big ape. Ja, jag taxar nu. Men vänta, Skippy, var står du? Jag står och väntar på att Double Tap ska lyfta först innan jag går fram till trean. Okej, då taxar jag till Katapult 4 då. Ja. Då vet jag. Yes, Double Tap, du kan dra iväg. Så vi kommer inte dra iväg före dig. Fattat. Salut. Du kan hooka upp Adam, håller på med det. Yes, du är ihakad. Framåt lite. Vision. Wow! Det här var lite väl hastigt, men ja. Vi rör oss på motorn. Vänligen stig bort från flygplanet. Du kan gå lite fortare, grönskjorta. Jag håller med dig. Shooter ready! Stand by! Det är någon som inte har fällt ut vingarna. Katapult 3, tror jag. Eller 4. Ja, 4 är det. Jag väntar fortfarande på gubbarna här. Beep! Shooter ready back! Ska man köra så fort det dröck liksom? Dodge one, vad hoppar höjd och fart liksom. Okej, Grand Prix, vad vill ni? 13 000, snart 14 000 och Mach 05. Vilken brytpunkt är målbrytpunkt förresten? Målbrytpunkt är 3 för er. GTS, då börjar vi svänga ut mot brytpunkt 1 då.
Vad är du, Moxan? Jag har sjunkit lite till 1900, så jag stiger lite. Så. Jag är på 1908 just nu. Och där sätter jag... autogas. Jag tänker på hastigheten när shooter, så du inte drar ifrån oss, eller? Ja, det var precis det jag gjorde, så jag sänkte hastigheten till 0,6. Så du behöver inte oroa dig för den punkten. Eller sagt, ni behöver oroa er om ni ligger snabbare än 0,6, men då är det ert problem och inte mitt. Jag ligger på 0,65. Bra, men då kan ni återfå TOO, manual release. Kom ihåg att ni kan tänkas behöva ställa in separat för varje robot också. Alltså waypoint 1, var låg den någonstans? Det är en initial point, typ 50 miles från målområdet. Ja, det är bra. Och det var target of opportunity mode. Yes. Ja. Ska vi se... Heading select... Alltså vision, du får skjuta när du passar, tycker du passar. Vi kör så här. Shooter, bruiser, times two. Vad sa du, Maxan? Jag har ju rätt skjuta. Ja, det var, vi ligger lite på spreadan. Jag skjuter en utav. Två, ja. Jag bryter nog höger efter. Jag skjuter med lite separation. Två, två, bruiser. Ett. En bruiser. Vad säger man när man släpper bruiser. Den här harpoonsen? Säger man bruiser? Bruiser. Okej. Okay. Vi måste nog vända nu. Jag ja, vi vänder. Vi går på spridpunkt 0. Håll utkik efter fientliga plan på väg hem, men vi rör oss mot brytpunkt 0. Eller vill du försöka mot banda länge? Jag är rättan... Tror du på fart där när du stack iväg? Nej, nej, nej. Jag har fortfarande ATC-en igång. Vision, vill du dra mot bandarlänge eller försöker vi mot carrion? Alltså, jag har en robot kvar. Vänta, jag... Okej. Men då sköt ni bägge robotarna. Du vet, du måste styra dem också. Jag vet, men jag sköt dem med viss separation. I alla fall, som... Dodge 3-1, Bruiser 1. Dodge 3-2, Bruiser 1. Går ut mot 204 grader. Hoppas så dålig sändning jag har. Har du slagit på? Nu har jag aftantenna. Aftantenna. Ja, det har varit redan bättre. Tack. Jag har ingen signal alls. Gud, så svårt. Jävla solen, du svänger ingenting. Ja, men... Och så är det VHS-kvalitet, ungefär. Ja, jag har målet, sikte. Nej, ingenting jag också. De kommer att få ett trevligt uppvaknande. Jep. Min är fortfarande parallell. Flykt, man ser ju ingenting. Jag har också bara en massa störningar på min. Hittills. Har ni valt aftantenna om ni är på väg åt? Det har vi. Den räknar ner där också tills man ska se den. Uppe till höger om ni inte visste. Ja, där har jag bara 999 som... Så, ett hus träffat. Nej, det här var ett jävla kött. Nu dyker den. Jag har inte sett någonting, jag kan inte säga vart den är på vägen. Nej, det är samma här. Den där nedräkningen har bara 999 för mig, så... Jag vänder in igen på se. 40 sekunder tills jag ser... Har ni satt weapons designate på era waypoints då? Absolut. Ja, det ska det vara. Nej. Ah! Jag vet inte.
Jag såg bara fläckar. Ja, jag får vända och skjuta en till. Det var 40 nautical miles range för data link på dem, va? Jag fick gå in mot målet igen. Jag vänder in mot målet igen. Double tap, gå in mot målet igen. Missile launch, defensive. Jag vänder, Skippy. Jag har för dålig mottagning. Ja. Yes, jag ger också upp det här. Jag påbörjar skada. Fyrgrupp! Skippy vänder upp. Shooter har låst upp fyrgrupp. IFF säger shoot. Jag säger igen, IFF säger shoot. Jag går på dem. Så fort som min förbannade track, jag stänger bara av trackaren. Jag har en fyrgrupp okänt flyg, heading 160. Men snälla, kan du bara sköta dig så där? Nu ska trackaren bete sig. Dodge 3 to Bruce. Shooter, Fox 3, 1, 5, 5. Jag fortsätter rakt in. Jag har visuellt på dem nu. Finns det något sätt att gå, koppla datalinken till en slam? Även om att slammen är släppt? Ja, det är väl bara att trycka på UFC och datalinksidan och sen skriva in kanalen för den. Shooter, splash! Det var Shooter, Fox 3, 1, 1, 0! Är det dubb? Nej, splash! Whoops, vi ska inte krocka med den jäveln. Adapt and overcome. Det här går inte bra alltså. Two gloves for missiles, switching to guns. Ja, då ska jag gå. Two bruiser. Robot i luften, robot i luften. Den är mot Dodge 3-2. Ja, det var ju lugnande. Ja. Shooter, splash, flogger, my position. Ha en till. Shooter, Fox 2. Dodge 1, bruiser. Shooter! Grand Slam! Alla kontakter är nedkämpade. Snyggt jobbat. Nej, jag har nog tappat den andra. Jag går tillbaka heading mot nollan där. Jag har nog tillräckligt mycket bränsle för att det inte ska vara ett problem heller. Så. Ja, jag går mot nollan också. No go på... träffade morgonen. Jo, vänta. Nu vaknar den till det här. Vad fan? Och så är det solhelvetet. Helvete. Fortfarande. Kör du gå på höjd igen. Dodge 1, bruiser. Jag ser ingenting.
Ja, det blev lite för långt ut där, alltså det är för dålig bild, jag vill inte se någonting. Ja, nej, det går inte att se. Jag ser ingenting på min... Hur fan kan du se någonting, Airfix? Jag har bara en smart VHS-flimmer, det spelar ingen roll vilken antenn jag väljer. Det är ingenting alltså. Med sig mot mig. Då prövar vi om Trackajaren har börjat sköta sig då. Åh nej, nu är den i sista fasen. Vad fan? Ja, nu är det skönt. Ja, nu går jag tillbaka. Ja, mina är borta nu. Sjuro planerar 30 000. Kurs 2-1-0. Nej, varför? Jag fick också bara flimmer nu. Vad fan då för? Jag hade ju sagt åt den att ta den. Den har ju rätt länk inställd. Jag tror min missil har gått för långt. Alltså den verkar... Så fort man byter vy, då är det som att den... Jag fick ju ändra kanal 2 gånger, tror jag. Erik, hur får man fram den där skärmen där man får optimal bränsle, allting sånt? F-pass. Yes, där, jag har hittat den. Tack. Bara för att sen ha en massa sol på den skärmen, men... Ja, det gick ju åt helvete, varför fuckar... Jag har tränat för fan igår, hela dagen igår. Och varför fuckar det inte nu? Vi är lite för långt från målet, tror jag. Nej, men varför... Någons robot är precis på väg in över flygplatsen förresten. Andra roboten jag sköt så vägrade den plocka upp den på länken. Varför? Hade du valt rätt antenn? Ja, vi har ju gett psykologisk effekt i alla fall. Ja. Det görs den här gården. Det värsta var att min första robot, jag siktade ju på huset, men den gick precis, den vägrade svänga ner, utan den... Den här går nära, den här går jävligt nära. Men nära skjuter ingen har det. Men planet är kvar. Mission fucking fail. Minst sagt. Bara för att vi ska ha sådär ännu roligare, vi har en till flight med flygplan på väg in. De är era. Jag tänker fan inte ta med en fyrgrupp vloggers med bara 400 kanonskott. Så bra är jag faktiskt inte. Good. Rejoiner på dig. Fix me. Jag bara datalink finns. Ja, jag är lite före era andra märken för övrigt, så... Jag har inga floggers på... inom 80 mil på datalänken. Nej, jag ser ingenting. Jag är friendless. Nej, men som sagt, jag ligger lite framför er också, så... Nu ska vi se... vilket håll ska vi åt då? Ja, just det. Det kan ju vara en bra idé att sätta upp tackan. Tackan on. Jag ligger rätt okej på kurs för fartyget, så. Ja, det verkar som vi är utom räckvidd för tackan. Tackar ni den där lilla påvehatten, eller hur? Ja, men min bara snurrar runt. Har du satt på tackan som skjuter gjorde fel senast? Ja, den är on. Och tackan är aktiverad i HSI:n också. Det kan vara att du är för långt bort just nu också. Det kan vara för långt bort, eller så är du lågt och då är det berg i vägen. Ja, nej, jag är på 25 000 så. Ja.
stora avståndet. Vi får se om jag faktiskt kommer tillbaka till basen utan att vara fullständigt paranoid över mitt bränsle den här gången. Men var har vi waypoint 0 då? Det är ungefär åt det hållet vi ska i alla fall. Marshall 334, Marky Mops 360.413, Angels 287, Holding Hands with 335, Blue State 4.9. Jag får ingenting renderat. 334, Mother's weather is visibility 10 plus 1. Clear, altimeter is 2-9-9-3. Case 1 recovery expected DRC 9-7, report CME at 10. Ja, precis, jag ser det. En idiot med en Harrier har parkerat mitt på banan. Du får väl landa på taxibanan då? See you at 10. Ja, men det går att landa om man håller sig till höger eller vänster sida så kan man komma förbi. Det finns ingen taxibana på banda länge. Nej då. Ja, vi gör vad vi kan helt enkelt. Yes. Skepp och hoj. Fan vad är det där som smäller? Jag har varit nedskjuten. Ja, vadå? Ja, ingen aning. Åh, de har inte rensat bort alla Sams här. Ja, jag kan landa ändå kanske. Jag har ju stallen med. Ja, landa. Save the aircraft! Pontiac 1, infamous tower, 334, overhead angels 287, holding hands with 335, low state 4.8. Jag landar på alla fötter, jag provar att reparera. Marky Moms 269.45. Angels 12.5. Holding hands with 335. Low state 4.7. 335. Unable to comply. Shut down your engine. Hold on. Altimeter is 2-9-9-3. Case 1 recovery expected DRC 9-7. Report CME at 10. Wire! And a wine. Snack. Nej, det var det inte. Men, I'll take it. Jag taxar undan så fort som möjligt. Ja, du står ju knappt på banan ändå. Skippy, håll i fart. Jag väntar mig signal Charlie. Hoppas jag får den snart. Sure, taxar undan. Vadå, shut down your engine? Stämmer jag av? Har du ens motorer kvar? I'm not sure. See you at 10. Jag står på backen där, jag är helt pigg och fräsch och canopyn är öppen alldeles så låg. Jag har inga vingar, men... Men har du stängt av main power också? Den ska vara helt avstängd innan de reparerar, nämligen. Overhead Angels 6. Low state 4.7. Vilken ordning är det för att landa igen? Jag tror Vision ska gå ner och taxa, va? Ja, jag hoppas. Jag sätter mig i LSO-tornet och så börjar jag hjälpa till att arrangera så fort som